köpte Maja skiva utan i sig svängen en dag. Det var ett ful i nacken, annars var att det här var ett bra. Jag målade om det så det blev blå. Och nya hajjackor satte jag på. Nu är det färdig och det är jävla kära och gå. Det är ett härligt när man svettat av sig skiten och oljan och rök. Ta på sig rena pantor och ta kärran och hokusrök. Och alla tycker att den är fin. Det känns så häftigt att den är mig. Nu tar jag gänget med mig ut på stan i min nya raggarmaskin. Och så lyfter vi här då!